Bra, då fick ni prata lite med varandra. Nu var det slut på det roliga. Nu ska vi grilla våra eminenta talare och se om vi kan komma fram till någonting tillsammans. Vi får några lärdomar med oss från dagen och så vidare. Det är lite trångt här på scen. Jag menar inte att stå med ryggen mot någon, men det kommer kanske bli lite så. Och vi har med oss en ny fågel här till panelen. Stefan Friesenfeldt. Du kan väl ta mikrofonen och presentera dig själv. Och sen har du bett att få också hålla ett litet brandtal. Så det ska du få göra innan vi sätter igång. Ja, jag heter Stefan Friesenfeldt. Jag är väl en flitig användare av mobilt bredband. Så det är därför jag är här idag. Är det någon här inne som enbart använder mobilt bredband? Jag ser en handuppräckning. Två. Och jag har dessutom både ett privat och ett företagsabonnemang. Så vi vill tre stycken korkade här inne då, som bara kör mobilt. För drygt 10 år sedan så gick flyttlasset från Stockholm ut till landsorten. Flyttade till ett ställe där vi bor ungefär 4 kilometer från telestation. ADSL 4,5 megabit. Ja, det funkade. Då började då mobilt bredband göra sitt intåg och jag ringde till en operatör. Jag hade gjort en liten marknadsundersökning. Ja, det verkar ju bra. De sa att ja, 32 megabit ska du nog komma upp i alla fall. Du får testa. Funkar inte får du lämna tillbaka. Ja visst. Så jag säkert köpte den här routern som var hemma nu. Gick och kollade vad jag hade bästa täckningen. 46 megabit. Wow! Gissa vem som var hjälte där hemma. Man har en 15-åring och en 17-åring. Så att, yes, det kändes bra det där. Och sen så körde vi på en vecka. 46 megabit. Ja, det gick undan. Det var lite bättre än 4,5 megabit i alla fall. Jag är lite nördig. Så jag stack och köpte en sån här riktantenn. Gick upp på taket, monterade. Till saken hör att jag har jobbat med internet sedan början av 90-talet. Då, så att där jag var med, jag sitter ihop utbildningar till... Jag tror samtliga teleoperatörer i landet och Ericsson har till och med varit iväg så långt bort som till Japan och hjälpt Ericsson att bygga upp ett cellulärt nät där borta. Hur som helst, lite nördig, upp med den där. 72 megabit kom jag upp i. Maxfart var 80. Tror ni man var nöjd? Nu var man ju superhjälte. Ja, så gick det en månad. Fan, en halv megabit. Vad är det här för någonting? Jag var uppe i 72 igår, nu är det en halv megabit. Körde Rickards bredbandskollen här flera gånger. Nej, en halv megabit. Upp på taket, skruva, rikta, vrida, greja. Nej, halv megabit. Vaff. Ja, där ringde till supporten. God dag, det är Stefan Friesenfeldt. Det är något konstigt här, jag kommer inte upp. Jaha, har ni strypt mig? Ja. Men varför har ni gjort det? Jaha, hade vi kommit upp i mer än 100 gigabyte den här månaden. Oj, aha, oj då. Ja, ni är extremanvändare. Okej, nej, man måste skälla på de där ungdomarna där hemma. Ni får inte köra så mycket, nu har de strypt oss. Det här går ju inte. Men vi gör ju inte något annat än vad våra kompisar gör. Vi sitter ju här och chattar, vi lanar och vi kör lite Facebook, lite YouTube. Det gör ju våra kompisar. Ja, men tänk på, vi har ju inte stadsnät, vi har ju inte fiber. Nej, till saken hör ju att mobilt bredband var ju faktiskt riktigt bra för oss att få upp prestanda. Där vi bor, dit har de inte grävit fiber och det kan nog dröja lite innan de har gjort det också. Så att, ja, där sitter vi då helt plötsligt. Och sen började man kolla med kompisarna. Jag ringde mina kamrater på PTS, jag ringde Göran Marby faktiskt. Och sen så fick jag prata med någon annan där. Och sen så pratade jag med andra kompisar i branschen. Vad då extremanvändare? Det här är väl inget ovanligt. Så här kör folk. Okej. Så det var min historia. Det är därför jag tycker jag är en sån här korkskalle nu som då sitter och lurar ungarna. För att nu är man ingen superhjälte längre. Utan nu låter det så här istället hemma. Sitter och kör YouTube? Eller vad gör du? Det laggar! Så där hör man hela dagarna nu. Så, då tänkte jag faktiskt ställa första frågan. Jag ska inte prata så mycket mer. Men Gustav, tyvärr, du är den enda nu från... operatörerna som är här. Yes. Men jag förstår ju att det här är ett problem, att ni brottas med det. Men eftersom vi pratar om att det här, alltså mobiliteten, vi har ju handenheter, det är mobiler, det är surfplattor. Det ser inte ut som att trenden går neråt, att det säljs färre utan det säljs fler så att användandet ökar och så vidare.
Och då är frågan så här, vad ser du som den största utmaningen för att fixa för de användare som då enbart har mobilt bredband, för att man ska få samma rättigheter inom citationstecken när man tittar på då hur egentligen dagens internetanvändande är? Jag tycker den stora utmaningen är väl just det här med att vi var tidigt ute egentligen och vande hela marknaden via att mobilt bredband eller mobildata är i stort sett gratis. Och det här skedde ju liksom i operatörernas liksom hast, eller vad man ska säga, och vilja få fart på den här affären. Så att lite grann om man tittar tillbaka i backspegeln så kanske man borde ha gjort annorlunda. Och vill jag säga att det finns en koppling mellan förbrukning i mobilnäten och kostnad för kund, den kommer ju finnas kvar. Sen är det ju så att det här är inte statiskt på något sätt. Den här, menar, vi på Telia, vi liksom gör om våra abonnemang och sånt hela tiden. Så att det kommer att finnas lösningar framåt som passar det bättre. Men att det kommer alltid vara en kostnad när du slår i de här 100 gigen eller när du slår i de här 50 gigen, så vill ju du kunna köpa till. Och jag tror att kunden, det finns en betalningsvilja där. Och vi tittar ju på den typen av lösningar. Jag kan inte säga att vi har någonting på gång just nu. Men jag tror att som sagt, om ett halvår eller ett år så kommer det säkert finnas andra lösningar. Bra. Tack, Gustav. Nu tycker jag bara att vi fixar lite här. Om alla kliver fram så att man håller ett bord. Typ ni tre där borta och ni två. Bra. Så känns det lite tajt här. Okej. Då har vi hört lite från dig, Stefan. Det är kul att du är med här. Och vi var inne lite på utmaningarna. Det kommer vi komma tillbaka till. Först vill jag bara reda ut en sak. Det kanske bara är jag, men jag behöver i alla fall reda ut det. Jag tänker rikta frågan till Greger, och du ska få förklara skillnaden mellan täckning, mottagning och hastighet i en mening. Lycka till. Det är samma sak. Signal, alltså hastigheten är helt avgörande vilken signalstyrka du har i cellen, så att säga, eller som mobiltelefonen får. Och man kan säga nära ställen spelar ingen roll om du sänker uteffekten lite grann, men långt bort cellranden, om du halverar uteffekten där, så halverar du i princip hastigheten. Och ju fler man är i cellen, desto lägre hastighet, det vill säga täckning och mottagning. Bra, skönt. Jag tänkte vi skulle börja lite grann med att ringa in konsumenternas klagomål. Jag har pratat om det ganska mycket. Men jag vill att vi ska börja försöka fundera på vad de egentligen handlar om. Så att vi har det som någon slags bas här. Och då tänker jag att Cecilia först ska få sammanfatta och sen Maria också då. Om det går att sammanfatta vad klagomålen egentligen handlar om. Alltså det känns som jag har varit inne på det allihopa, men det är just förväntningarna. Det blir ett tjatigt tema här, men jag tror verkligen att det är det. Det handlar också om såklart att det här är produkter som är kanske inte helt enkla alltid att förstå. Och det är ett problem i hur man på bästa sätt anger informationen så att konsumenterna förstår den. Det är som en utmaning i sig för branschen. Men ska man liksom koka ner det i en liksom sammanfattning, så tror jag det handlar om att det är just förväntningarna som man behöver göra någonting åt då. Håller du med om det, Maria? Ja, precis som i hantverksbranschen, som ett annat olycksbarn som vi jobbar med, så är det ju bristande kommunikation, och särskilt i sista ledet. Det är en väldigt stor skillnad. Jag har själv gått med mina tonåringar till, jag har gått till butiken och jag har specificerat vad det är vi vill ha för någonting. Och vi har fått förklarat hur det fungerar. Jag har varit jättenöjd. Till skillnad från allt det jag hör av de konsumenter som blir överrumplade. Alltså sista ledet ut på stationen som möter konsumenten. Om det ledet inte har en korrekt information från operatören. Eller inte förmedlar den informationen. Alltså sista ledet måste ju ha en ordentlig utbildning i hur man presenterar produkten. För det där som händer där i sista ledet, det skitar ner operatörernas namn otroligt mycket. Mm. Vi ska försöka komma in på hur man skulle kunna komma till rätta med det här. Men jag tänkte först att det som slår mig är ju också att det finns en del drivande krafter här bakom. Det är just teleoperatörer tampas ju med en extremt hård konkurrens sinsemellan.
Telia har väl av flera förklarliga skäl haft ett visst försprång kanske, men nu är det fri marknad här och samma villkor för alla. Om du, Gustav, vad tror du skulle krävas för att våga ta det här första steget ut och förklara det man får som konsument på ett annat sätt? Mm, jag tror att jag tycker att vi på Telia har gjort ett första bra steg här nu. Vad vi har gjort egentligen, och det kanske lite grann drar lite bakgrundsinfo kring vad det som har skett här egentligen de sista året egentligen. Det är ju att vi operatör har gått från att ha röst- och medlandecentriska affärsmodeller till att ha datacentriska affärsmodeller. Om man går ut och tittar nu på stan, i vilken operatör som helst egentligen, så kommer man se att du får egentligen obegränsat med samtal och minuter, och sen så betalar du för datan. Och jag tror det där är egentligen det svåra. Hur förklarar man för en kund, jag nämnde det tidigare också, hur förklarar man för en kund vad 2 gigabyte data är? Hur förklarar du vad 1 gigabyte data? Att enas om ett bra sätt där tror jag är ett bra steg framåt. Att alla operatörer använder egentligen en liknande metodik i hur man förklarar vad data är egentligen och vad det räcker till. Det tror jag är ett första, precis som vi egentligen då skulle behöva enas kring och ha delvis gjort då, kring vad vi lovar kring hastigheter. Att hitta ett liksom, ja, gemensamt ramverk för det, det tror jag är ett bra steg framåt. Pågår några sådana dialoger operatörerna emellan? Inte vad jag vet just kopplat till data, men jag ser ju att jag tror att alla operatörerna står inför samma problem egentligen. Hur mycket är den här datan och vad räcker den till? Och jag tycker det har skett en förändring egentligen, att färre operatörer pratar om fri surf. Där man pratar om att det ingår 1 gig, 2 gig, 10 gig data. Så att, men vad det är sen och man översätter det är jätteviktigt. Och går man ut och tittar i en telebutik till exempel, så ser man nu då att vi sedan ett halvår tillbaka ungefär har just sådana här då kartor som visar på olika typer av användare. Är du en lågförbrukare, medelförbrukare eller en högförbrukare? Och vad innebär det då egentligen? Så att då, om du har 10 gig data, då räcker det till en timme streamad film per dag eller ja, liknande. Så att vi hittar olika sätt att översätta. Och problemet är ju att alla kunder är olika. Vissa använder jättemycket appar och använder kanske väldigt lite film. Ja, hur ser det då deras snittanvändande ut? Så jag tror också mycket på det här som vi pratade tidigare om, de här apparna. Att kanske också så att apptillverkarna ska guida kunderna kring det här är en app som kräver väldigt mycket data. För att just den informationen finns ju faktiskt inte där ute idag. När man tittar på en app store till exempel. Så det tror jag också är ett sätt. Mm. Så en kombination av att operatörerna blir bättre på att förklara. Men också kanske att olika applikationer förklarar hur mycket Netflix till exempel. Hur mycket data kräver det? Och kanske också att då apptillverkarna optimerar sina. För det finns ju faktiskt sätt att komprimera film till exempel. Så att man får en riktigt schysst användarupplevelse ändå. Mm. Så det är min syn. Vad säger du, Karin? Vet du i vilken utsträckning det pågår funderingar på det på PTS? Om vad operatörerna skulle behöva snacka ihop sig om för att kunna våga ta steget och bli tydligare? Jag har inte riktigt svar på det, men det som jag kan titta på den här undersökningen, då kan man titta på hur byter konsumenterna. Man säger att okej, om de har ett fast eller mobilt bredband så vill de byta bredband. Varför då? Då är i första hand är det kostnaden. Men då ser jag att den anledningen har minskat nu senaste åren. Och den som har kommit upp som nästan i kapp, det är hastigheten. Och tittar man på mobiltelefoner, framförallt smartphones, där de byter, då är också kostnaden i topp. Men det som har kommit upp där, det är jag fick en ny terminal, alltså en ny mobiltelefon. Så där kan man se igen hur konsumenterna tänker, vad som är viktigt för konsumenterna. Det är liksom, fast mobilbredband, då är det hastigheten, och på mobilsidan så är det terminalen, vilket kanske är svårt för operatörerna att påverka. Det är en annan grej i alla fall. Absolut, tack. Vi släpper det här med konsumenternas vilja och hur tydliga erbjudandena och avtalen är för en liten stund. Så tänkte jag vi skulle prata om de drivande krafterna bakom. Vi har ju varit inne på det en del tidigare frågor och sådär. Voice har ju varit operatörernas stora intäktskälla under många år. Och en del av röstsamtalen tror jag nog minskar generellt. En del går över till andra innehållstjänster som till exempel Skype och andra Viber och andra saker man kan ringa med. Och den stora nya intäktskällan är väl egentligen data.
Och dessutom, om Nelly Kroos får som hon vill och allt sånt, så har vi snart ingen roaming att ha betalt för heller. Vad tror ni om det här? Är det en stark drivande faktor i att ta betalt och kanske ha ett aggressivt sätt att närma sig kunderna från operatörernas sida? Och jag tänkte någon annan än Gustav skulle få börja svara på frågan. Kanske till exempel Greger. Ja, om det är aggressivt sätt eller inte vet jag inte om man kan svara på. Men att ta betalt för data är helt klart liksom den, precis som Gustav sa också, att man bundlar in röstsamtal, fria röstsamtal och sms, att säga, som delvis har varit ett svar på hotet från toppspelare som Skype och så liknande. Så tar man ju bort det finansiella motivet för konsumenten att välja någon alternativ tjänst. Men datatrafiken blir ju också den kostnadsdrivare som finns i näten. Det är voice air noise. När vi utvecklar produkter så är det liksom så vi ser på framtiden. Och jag tror vi går också mot kanske egentligen ännu mer komplex värld där vi till och med i framtiden börjar liksom dela upp nätet på fler sätt. Vi kanske tar betalt till någon, kanske inte konsumenter så mycket, men någon som brukar väldigt lite data men behöver extremt kort latency, som vi säger, eller väldigt hög säkerhet eller så vidare. Så att jag tror att det kommer inte bli lättare att hantera. Innehållsleverantörerna kan få prioritera sina tjänster till exempel mot en kostnad. Ja, man skulle kunna tänka sig en ambulans som behöver strömma video. Det kanske inte händer så ofta, men när det händer så är det hög prioritet. Och det måste ju nätet kunna hantera, så att säga. Eller om vi så småningom ska låta våra bilar vara styrda och körda av sig själva och prata med varandra, då är det liksom millisekunder det handlar om mellan i kommunikationen. Kanske inte så mycket data. Så. Tror ni att kapaciteten... Är det rimligt att tänka att vi ska komma till en punkt där alla är nöjda? Liksom? Kommer vi kunna uppfylla de behoven som också ökar med de krav som konsumenterna har? Jag tycker erfarenheten visar att vi kanske aldrig blir riktigt nöjda. Vi liksom är så högt uppe på behovstrappan att vi har tid och pengar att liksom fokusera på de små problemen. Så, sen är det klart liksom kan man minska det här förväntansgapet framför allt. Så, men att, jag jämför ju alltid vad jag hade igår. Och är det bra så vill jag ha något bättre imorgon. Tack. Ni får gärna hugga in. Vi ska kanske släppa in Pedram som inte har sagt något än. Jag tänkte bara hoppa in där när vi började prata om förväntningar och att man aldrig riktigt blir nöjd. Och så. Det är väl sanning med modifikation skulle jag säga i den här branschen. Där ser vi att det finns aktörer och de aktörerna som har ganska tydliga förväntningar och som lever upp till dem på ett bättre sätt. Där är man väldigt nöjd som kund. Så att jag skulle säga att det är ganska avgörande hur förväntningarna ligger och hur man kan leverera till det. Det avgör hur nöjda kunderna är. Så att det går att bli en nöjd telekomkund. Det har egentligen inte att göra med vad man får, utan att man ska veta innan vad det är man kan förvänta sig. Precis, man ska veta vad man ger sig in i. Vad tror du, Gustav? Ja, men jag tror också mycket det handlar om att sätter du förväntningarna rätt från början så är det liksom större sannolikhet att du faktiskt blir positivt överraskad. Jag jobbade på Halebop tidigare som affärsutvecklingschef och ansvarade för allt från kundservice till produkt och strategi och annat. Och där tror jag att liksom nyckeln till Halebops framgång, det är just det att man har hållit vad man lovat. Och vi har aldrig liksom lovat för mycket. Och då tror jag att många kunder då har blivit positivt överraskade istället. Och känner sig faktiskt väldigt nöjda. Och Halebop är ju den operatör som faktiskt har högst kundnöjdhet på hela svenska marknaden. Och som också går i Telias nät. Som också går i Telias nät. Missförstår. Tack. Om vi ska titta på begränsningar och hinder. Utan att bli allt för tekniska. Även om jag för alltid kommer ha med mig den här bilden av cellen där vi alla befinner oss. Så är det väl några saker som behövs. Man behöver nät. Man behöver basstationer i de näten. Och man behöver frekvenser. Är det några saker som vi tror hindrar utvecklingen att gå framåt om vi tittar på de här sakerna som vi behöver för att leverera högre hastigheter och bättre, därmed bättre täckning? Någon som är vågad att svara på den frågan? Vi hade lite frågor från Stokav här innan som också kanske kan kopplas till det. Hur går det till när man ska bygga en basstation, om vi börjar där då? Vem får man tillstånd i verkstaden på Ericsson? Jag vet inte om jag är rätt man att svara på just det, men
Frågan är om det finns, så jag, våran vision och framåt, och idag diskuterar vi ju liksom, en del pratar kanske om var man ska bygga ut 5G, men vi ur forskningsperspektiv tittar på 5G som nästa steg så att säga, och visionerna kring det är ju att precis att möta alla de här ganska extrema kraven på låg latency och väldigt höga hastigheter och täckning överallt så att säga, på ett antal olika sätt. Vad det sen nu blir om 10 år, det får vi se kommersiellt. Så att säga. Latency, alltså fördröjning? Fördröjning, ja precis. Som är viktigt när man spelar spel då, till exempel när barnen säger att det laggar, så är det latency det handlar om. Men som vi sa tidigare, var någon som frågade om vad kan kommunen göra, ja, om man vill snabba upp tillstånden när det gäller sajter till exempel. Men långsiktigt så vet jag inte, det sker enormt mycket utveckling och en harmonisering av frekvenser, vilket, och samarbete mellan operatörer, tillverkare och telefontillverkare till exempel, se till att när nästa generation iPhone släpps, det är inte bara i vissa länder man kan använda den, utan man kan använda den överallt och så vidare. Så att generellt sett är det nog liksom framsteg hela tiden. Mm. Vad säger ni, vi bordet längst bort här med Cecilia och Maria och Stefan. Går det att förklara, tror ni, för gemene konsument hur det fungerar med täckning och frekvenser och utbyggnad av nät och latency och sånt? Nej, jag är inte så insatt själv i det här, man ska vara helt ärlig. Och jag tror att man är ganska, den genomsnittliga konsumenten är inte heller så insatt i det. Och jag tror att det viktigaste i slutändan är hur min upplevelse av tjänsten som konsument är. Sen är det säkerligen mer liksom tekniska förutsättningar är ju intressant såklart, men jag tror i slutändan så handlar det om att, och det är inte så lätt som det låter, men att försöka liksom på något sätt förklara hur det blir för slutanvändaren och vad det får för konsekvenser för användaren av tjänsten, och att det är det som är den stora utmaningen med just den här liksom tekniken då, och begränsningarna. Igår, om vi tänker på vad Stefan berättade i början här, det har att göra med var man bor och hur antennen på taket ser ut och hur många barn man har. Och går det att tydliggöra den här för en grupp av konsumenter, vad det är för tjänst man egentligen köper? Jag tror också att det är svårt. Det förstår jag också att det är. Så att det, jag tror kanske mycket, jag var inne på det förut, men att man åtminstone medveten, att man får medvetenhet om att det inte är så lätt, att det finns faktorer som påverkar vilken täckning man får exempelvis. För jag tror ganska många inte kanske har den kunskapen, och jag tror inte heller kanske att operatörerna alltid har underlättat det för konsumenterna. Så att det är mer där som vi kan se att det finns fortfarande möjlighet då att vara mer tydlig med att vissa saker kan påverka tjänsten. Vad säger du, Stefan? Var det tydligt för dig? Det har nog varit ganska tydligt hela tiden, men jag blev faktiskt förvånad över att de här tjänsterna som ungdomarna där hemma använder, att de tar så mycket kräm helt enkelt. Det förvånade mig, för att jag menar, det jag sitter och kör på företagsabonnemanget, det är långt ifrån vad ungdomarna kommer upp i, det ska bara erkännas. Men det man funderar på egentligen var problematiken ligger. Jag ringde upp kundtjänsten och sa att kan inte jag få prata med någon som är ansvarig för tjänsten, för att jag är beredd att betala mer. Jag tycker inte det funkar bra, kan du lämna tillbaka grejerna? Nej, men det är inte det jag vill. Jag vill betala mer. Ja. Nej, men så att, är det då, man förstår att operatörerna vill ju ha liksom, det man investerar vill man ha tillbaka. Men är det någon blandning här, någon mix mellan teknik och ekonomi? Fråga som gör att vi inte kan, för jag kan inte komma ifrån i alla fall, vi har valt att bosätta oss så här, och man känner sig, det känns som man blir lite straffad för att våra ungdomar har inte samma möjligheter som de som bor inne i stan och har ett stadsnät till exempel. Då blir det på något sätt att man känner sig något diskriminerad, men det här är ett i-landsproblem kanske, jag vet inte. Ska vi vänta till 2020 när 90% ska ha 100 megabit per sekund, så är dina unga redan ganska stora? Vad säger du, Marie? Jo, en sak ska man ju komma ihåg, att det är inte bara man bor ute på landet så man är beroende av mobilt bredband. Vi har väldigt många unga, åtminstone här i Stockholm och säkert i andra storstäder, som man flyttar, man bor tillfälligt i andra hand, tredje hand. Man kan inte teckna ett fast bredband för man bor tillfälligt om man är på väg någon annanstans. Man har ingenting annat att förlita sig på än det mobila bredbandet. Så jag tror vi kan ju aldrig
med fast fiber bygga bort det behovet som vi har i mobilt bredband. Och sen tror jag, jag är ganska hoppfull ändå, för så uruselt det är med informationen så har man ju alla möjligheter att göra det bättre. Det är klart att man har, idag kan man inte ens en gång förklara att du har ingått ett avtal överhuvudtaget. Så det är klart att man kan kommunicera mycket bättre. Man kan ta sig tid och förklara och exemplifiera. Om jag får reda på hur mycket film kan jag se på, hur mycket, och att det finns de här begränsningarna. Men ännu så länge så är det ju ingen som har sagt någonting alls om begränsningarna. Absolut. Och jag skulle vilja säga, med våra mätningar globalt sett, internationellt sett, är du en extrem användare i ett mobilnät. Sen passar det med profilen just att använda en router, och det är bara med det som man kan komma upp i sådana nivåer, skulle jag påstå. Och det är inte gaming, chatting och så, utan det är video som gör att du når de nivåerna. Tack. Det går så snabbt här när man har så roligt, men jag tänkte jag skulle försöka sammanfatta lite vad vi har kommit fram till. Dels behöver operatörerna bli tydligare i vad erbjudandena innefattar och räcker till. Och sen så skulle vi kanske behöva en liten mobilt bredbandsskola och lite folkbildning som man lär sig hur det tekniska fungerar. Och sen så behöver vi kanske sätta lite press på innehållsleverantören också och berätta för oss hur mycket deras tjänster kräver. Håller ni med om det? Det är väl en punkt där som jag kan tycka är lite sådär på. Och det är det här när man pratar om att man ska utbilda kunderna och lära sig produkten. Alla är inte intresserade av det. Tar jag min farmor till exempel, hon är totalt ointresserad. Hon vet inte skillnaden mellan en megabit och megabyte och strömmad video och full HD, HD-ready. Det finns inte riktigt det perspektivet. Så att jag tror någonstans ska man utgå från det som är värdeskapande för kunden. Det behöver inte betyda att man vet vad en megabit är och hur mycket en video tar i bandbredd. Utan istället få någonting att okej, för det här så kan du få det här. Man behöver möta kunderna där de är. Absolut. Bra, då ska vi strax runda av. Jag vill bara släppa in er i publiken om det är någon som har ytterligare fråga. Det känns som man kunde prata hur länge som helst. Där har vi en fråga, du ska få en mikrofon. Hej, jag heter Victoria Ekstedt. Jag jobbar för Försvarsmakten som jurist. Jag har lyssnat nu och jag funderar lite grann på ansvarsfördelningen. För det jag hör är att leverantörerna säger att vi förklarar. Och konsumenterna säger vi förstår inte. Och då tänker jag, det är väl i visst ansvar för oss konsumenter att skaffa juridisk och teknisk kunskap. Och leverantörerna ska förklara att man ingår ett avtal och vad det innebär. Men om det här då inte fungerar och de marknadsmässiga principerna att dåliga leverantörer slås ut, att det inte fungerar hos oss. Vilken roll tycker ni då att rättsväsendet har i det här? Och vilket ansvar har vi? Jag tänker att skapa regleringar, att ge konsumenterna chans att söka rättelse. Så fungerar den här biten om man då ska dra det till sin spets? Jag kanske tar fula ord i min mun nu, men det är bra om alla kommer överens. Men ibland så det verkar inte som det fungerar. Ja, vi är ju inte så processbenägna i Sverige. Har vi några erfarenheter av att dra saker till sin spets? Vad säger du, Cecilia? Ja, kort bara, men det är klart att man har ett ansvar, alltså att de myndigheter som jobbar med frågorna har ansvar, och jag kan egentligen bara uttala för liksom Konsumentverket eftersom det är så jättesvårt. Det är klart att det finns ett ansvar hos att det finns lagar och regler som underlättar för konsumenterna i deras val, och att det finns tydliga riktlinjer kanske för näringsidkare hur man ska ge informationen. Och där skulle jag ändå vilja säga att det pågår arbeten hela tiden, även i detta nu, liksom hur man ska, på vilket sätt ska man ha teknisk karta, det pratar PTS lite grann om, på vilket sätt underlättar vi för både näringslivet hur man ska ge informationen, men också för konsumenterna så att det blir lättare för dem att förstå. Så att jag har inte så mycket mer att säga egentligen, men att jag håller med dig och jag tycker ändå att det pågår ett arbete. Sen kanske det är inte tillräckligt då, men vi får väl åtminstone försöka med det som vi gör nu då. Vad säger du, Karin? Jo, jag kan tillägga till att i de här projekten med mobiltäckningen där är det också dialog med operatörerna. Och vad jag har förstått så tänker man så här att det är bättre att vi först har dialog och försöker hitta några så här, att branschen själv hittar någonting. För att istället för att först göra att vi ska komma med riktlinjer liksom från myndigheterna, för då kan de bli lite fyrkantiga och liksom inte riktigt passa in. Så att, vår ambition brukar vara så att man första hand försöker se om branschen kan komma överens om någonting.
Det blir en spännande sak att följa framöver, tycker jag. Branschen kan sätta sig ner tillsammans och komma överens om någonting. Vad bra, då ska vi runda av.